Okay, here we have Viper versus Gallardo. Okay. From 50 kilometers per hour. Gallardo have tube exhaust. Men det är ju värsta adrenalinkicken kring kurvan där. Den här lagersörren är bara... Åh, oh, shit. Nej, det var... han tog det lite. Ja, du kunde leat lite till sista. Du kunde kört 50 meter till där. Ja, liksom. Men det var redan jag kände att de började dra sig. Ja. Det är mer trimt. Nej, det var kul. Det var kul race. Det var nojigt. Nej, det var... Gallardo var lite snabbare. Två bil längre.